Folktomt är det ju inte helt och hållet. Ni ser att det är en del Bollnäs-supportrar samlade på ena läktaren då, den som vetter mot ena kortsidan. Det är några lyckligt lottade, få utvalda som har släppt in här. Kommer en lång boll istället då. Och det är friläge, ingen offside. Och här kommer 1-0 målet för Villa Lidköping. Johan Löfstedt är det som skickar in det. Vi vet läge. Bollnäs framme för 1-1 och det kommer också en kvittering i den 22:a minuten. Jag har varit nära några gånger tidigare. Det är Oskar West som gör det här för Bollnäs. Lika på 1. Bollen. Ja. Ja, antingen är det, nu blir det läge här. Nu kommer Villa fram istället och bollen seglar in i mål! Bollen seglar in i mål för Villa Lidköping som gör 2-1 och just nu är det SM-final. Ta och kika på det här där Timfors letar. Och hittar med det där enorma utkastet Martin Johansson som precis har kommit in på planen. Som skickar fram den där bollen för egen del då. Och sedan tar den på en Bollnäs-spelare och seglar in i en båge över Pertti Virtanen som är maktlös. Daniel Mossberg för Bollnäs. Mossberg, igenom och det är mål! Daniel Mossberg tar det till 2-2 även ikväll. Som i tisdags, nu är det kort. Speltid kvar och det luktar förlängning. Mossberg, Daniel, en slutspelsman. Han lyfter sig när det väl behövs. Det har visat många gånger och det är saddenläge på Sävstås. Någon som fyller på med fart också. Jesper Eriksson kommer fram för eget avslut. Skjuter i mål! Jesper Eriksson tar Villa Lidköping till SM-final med ett avgörande i den 8:e förlängningsminuten. Villa Lidköping mot Edsbyn i SM-final. Jesper Eriksson avgör. Bollnäs har ju bra mycket lägen. De får inte in bollen. De har väl en stolpträff. Och får det till en förlängning via ett sologenombrott på 2-2. Ja, tyvärr så räckte det ju inte.